13.55 eller matte 2, det är CVUX 5106. Ställ upp ett linjärt ekvationssystem med tre obekanta som har lösningen x är lika med 5, y är lika med negativ 3, z är lika med 10. Den som jag skulle påpeka är att om ni har tre obekanta så har ni den här ax plus by plus cz plus d är lika med 0. Det var den som vi har. Så om vi bestämmer a, b, c och d kan vi läsa. Ska vi prova? Okej, vi tar vår första då. Till exempel du bestämmer att du har x plus y plus z. Ser vi. X plus y plus z plus d. Plus d är lika med 0. Och du vet redan att det är 5 plus negativ 3 plus 10, negativ 3 där, plus d är lika med 0. Då ser du att den här blir 15 minus 3 är det 12. 12 plus d är lika med 0. Så negativ d, negativ 12, negativ 12. Så d är lika med negativ 12. Så min första, om jag skriver här nu då. Min första ekvation är x plus y plus z minus 12 är lika med 0. Eller om ni vill, är lika med positiv 12 då istället. Om ni vill göra det. Men jag vill ha allting är lika med 0. Allmän form vill jag använda. Ska vi titta på vår andra. Så bestämmer jag nu då. Att jag vill ha 2x plus y minus z plus d är lika med 0. Så löser jag 2 multiplicerar med 5 plus negativ 3 ändå minus 10 plus d är lika med 0. Då har jag 10 minus 3 minus 10 plus d är lika med 0. Och den här är 0. Så har jag plus 3 där. Plus 3 där. Så d är lika med 3. Så har jag här nu den andra. Så har jag 2x. Plus y. Minus z. Plus 3 är lika med 0. Den tredje. Så bestämmer jag igen. Ja, det är bra att man kan bestämma. X minus 2y plus 2z plus d är lika med 0. Så har jag x är 5 minus 2 multiplicerar med negativ 3 plus 2 multiplicerar med 10. Plus d är lika med 0. Då har jag 5 plus 6 plus 20 plus d är lika med 0. Här är 26, 31. Så minus 31 där. Minus 31 där. Så d är lika med negativ 31. Den här blir 0 allihopa. Så att min sista nu. Det här är bara till exempel. Det här är oändligt många sätt att lösa. Det är ni som bestämmer er en ekvation. Och löser ni det. Så har ni. Vad blir det? X minus 2y. Plus 2z. Minus 31. Är lika med 0. Som sagt, ni kan skriva på det här sättet.
x plus y plus z är lika med 12. Och sen har vi 2x plus y minus z är lika med negativ 3. X minus 2y plus 2z är lika med 31. Det får ni skriva på det sättet.